played around this old town too long. Summer almost gone, yeah, winter's coming on. I've played around and played around this old town too long, and I feel like I've got a trouble on. Well, Papa writes to Johnny, but Johnny can't come home. But Johnny can't come home, no, Johnny can't come home. Papa writes to Johnny, but Johnny can't come home, 'cause it's been on the chain's gang too long. I've played around and played around this old town too long. Summer almost gone, yeah, winter's coming on. I've played around and played around this old town too long. Sheriff and police, they are riding after me, and I feel like I've got a trouble on. I wanna see my honey, wanna see her bad, wanna see her bad, yeah, wanna see her bad. I wanna see my honey, wanna see her bad. She's the best girl this poor boy ever had. I've played around and played around this old town too long. Summer almost gone, yeah, winter's coming on. I've played around and played around this old town too long. Varmt, varmt välkomna ni som har hittat hit till den här lilla musikstunden och vår lilla show här ikväll, om du får kalla det så. Jag befinner mig i Linköping och ikväll så är det livestreaming med mig här ikväll. Men jag är ju inte ensam dess bättre. Det är många som hjälper mig här idag. Vi har ljudgunnar. Hej Gunnar, där är du. Som hjälper oss med ljud och bild och allt. Och sen så har vi ju då en gäst, en gästprogramledare. Det är Mats Ingels. Välkommen Mats. Så kul att du kunde komma hit idag. Och det var att ibland är jag då något vimsig. Ja, för att inte säga ganska vimsig. Så det är bra att du är här och håller reda på mig ikväll. Jag tror vi kommer få en jättefin kväll tillsammans. Roligt att höra. Och sen har vi Anders Samuelsson som är hjälpreda och fixar och donar och grejer. Så att vi har haft en jättetrevlig eftermiddag här idag. Och ja, vi ska fortsätta så. Och det är förstås musik ifrån min nya skiva, mitt nya album. Då var himlen lite närmare. Och ni ser säkert att om ni vill så kan ni swisha. Swisha heter det så? Swisha. 200 kronor. Då får man skivan av mig. Jag skickar den med en liten pluddelutt och puss och kram och så här. Mm. Men det återkommer vi till lite senare. En låt till ska det bli innan vi ska sitta och prata med Mats Ingels och lite minnen och så här från min 50-åriga karriär. Och det är en melodi som jag själv har en väldigt stor plats i mitt hjärta, om man säger så. Och det är en låt som heter Drömmarnas tid är förbi. Drömmarnas tid är förbi. Det kommer en dag när din kärlek ej längre är min. Men som blomman behöver sin jord, så mycket behöver jag dig.
men jag vet att din värld är så långt, långt bort från mig. När drömmarnas tid är förbi, då väntar en ny morgondag. Fast vägen till vart jag är lång, tills mitt hjärta har funnit ro. När blommorna vissnar och dör, och lågan som fanns brunnit ut, då vet jag precis hur det känns när drömmarnas tid är förbi. Vad är det som hänt när dog som du en gång känt? Men frågorna får inga svar, och kärleken finns ännu kvar. Men jag är ändå glad för den stund av vilka du drömmarnas tid är förbi. Ja, det tror inte jag är ett himla dugg på, att det är förbi någon tid för några drömmar. Eller Mona Gustafsson, alias Mona G. Ni vet ju det här med James Bond, han brukar bara heta 007. Och här har vi då G. Det fanns ju även Q i den serien. Det här skulle jag vilja påstå är ett unikum inom svenskt nöjesliv. Väntar ni så ska ni få höra. Låtarna finns ju på den här plattan som är hur gammal? Den är väl ganska nyfödd, höll jag på att säga. Ja. Kom ut i mars. Ja, men det var ju nyss. Ja, det var ju aldrig bara häromdagen. Typ. Ja, typ. Och som ni ser då, och som Mona sa lite tidigare, swishar man 200 kronor så får man den här inkluderat en puss och en kram. Via text då? Minst. Minst. Ja. Jag ska inte lova för mycket, vi håller oss till puss och kram. Den här låten som vi hörde nu, Drömmarnas tid är förbi, den skrevs ju redan 1987. Ja, den har många år på nacken, och det var ju då, på den tiden så var det ju faktiskt mina fantastiska goda vänner Thorleifs som spelade in den och gjorde en fantastisk version. De har gjort 10 av mina låtar så att alla har varit lika bra. Och jag är lika glad för allihop. Men sen kändes det ju för mig fantastiskt att få spela in den här. Det är också Nashville-musikanter som spelar. Det kan ni som hörde att de spelar så bra som man bara sitter och ler. Liksom. Ja, och då undrar man ju liksom, var det så att du lyfte på luren och ringde till Nashville och sa Hi, this is Guy. This is Mrs. G, Mona G Production, Amy. Ja. Nej, det var ju faktiskt så att mitt skivbolag som jag då träffade 2015 och haft ett fantastiskt samarbete med, det är Per och Kristina Winberg. Och Per kom ju med den här idén 2017, att varför inte göra dina gamla och nya låtar och låta Nashville-musikanter spela. Så det blev lite country, för jag älskar ju, jag har ju två kärlekar, eller musikaliska kärlekar i alla fall, i musiken, och det är country och så är det sorgliga låtar. Ja.
Och kanske är ju lite sorgligt, men det handlar om död och någon hund och någon häst och alla har gått ifrån varandra av allmänt elände. Jättetrevligt. Ja, visst. Ja. Fast så det är det när jag inte mina låtar. Men, och det var ju en fantastisk idé, så att då kom första albumet med de musikanterna. Och sen då kom ju detta då lagom till mitt 50-årsjubileum, ja, som jag skulle haft, men som kommer senare. Ja. Vi ska prata mer om det där lite senare, men vi kan ju i alla fall konstatera det. Nu har ju du spelat med olika orkestrar genom årens lopp. Ingen skam eller filt över, nej, någon av dem. Absolut inte. Men det här är lite crème de la crème. Ja, det är ju, de spelar på ett annat sätt. Det finns jätteduktiga musikanter och jag har haft glädjen att få spela med många fina och lärt mig väldigt mycket, och det är jag väldigt glad för. Mm. Men samtidigt så måste man ju utveckla sig lite och pröva nya saker. Ja, det är sant. Ja. Och i detta vackra paket finns det någon slags kärnkraftreaktor som bara sprutar ut låtar som glider ut över världen. Och det verkar vara en osynlig ström. Men någonstans måste det ha börjat för jättelänge sedan. Ja, jag är ju då från Halmstad, Steninge då. Och lilla pappa då spelade ju. Mamma var glad för att skriva. Så 7 år var jag när jag gjorde mitt första sångframträdande med min lilla gitarr. Ja. Den står där. Nu kan vi titta på scenen. Mm. Ja. Och då lärde pappa mig då spela. Och sen sjöng han på talangjakter och försökte ta sig fram. Och det var ju det enda sättet att göra sig, få lite scenvana. Ja. Kände du på en gång att det var det här du ville göra? Ja, jag är väldigt envis med åsna. Du ska ha det du vill ha? Ja, jag går inte över lik eller så. Liksom. Men jag kan vänta och jag kan tåla mig, men jag brukar inte ge upp. Nej. Och så 1970 då, så tyckte min pappa att att vi ska starta en orkester, så att jag fick lära mig lite. Han hade haft orkestern när han var ung då. Spelade dragspel och gitarr. Och lärde mig på gitarren. Jag spelade lite dragspel också. Så då började 1970. Det var ju väldigt enkelt, på enkla boliner. Och då inte så stora krav som det är nu. Nej. Men det var ju ändå en milstolpe i livet. För att det var roligt med pappa. För jag älskade min pappa givetvis. Mm. Som älskade min mamma. Och det glömmer man ibland. Mamma pratar, men det var ju också en lycklig tid, för det var inte så konstigt. Det var lättare liv då på något sätt. Mm. Sen så blev det ju då 74, då vann jag en talangjakt äntligen då. Kvällspostens sommarchans. Och första priset där var en skivinspelning på grammofonbolaget Elektra. Och då så fick du sjunga in din allra första egna komposition. Ja, det var ju väldigt slump, om det finns en slump. Ibland brukar man säga att det finns ingen slump, utan det är Guds sätt att vara anonym. Ja. Och då hade jag gjort den här låten, det var min första låt. Och skivbolaget, det var Elektra då, de tyckte den var bra. Så då tar vi och spelar in den. Och det var Ingela Pling Forsman som producent. Och det var Janne Schaffer som lånade min 12-strängade gitarr. Va? Ja. Det var ju modern med 12-strängna Ovation gitarra då. Och så var det Douglas Westerlund och så det var Marcus Österdals som orkesterledare. Marcus Österdals orkester. Alltså om ni inte vet vad det är, när vi har gjort det här klart så ska ni googla sen. Vad häftigt. Det är alltså du som har fostrat Janne Schaffer, kan man säga, indirekt genom att låna ut gitarr. Ja, det var ju nära för mig och kanske för honom också. Ja. Det lät bra i alla fall. Hur gick det med den där låten? Kom den in på Svensktoppen? Ja, den kom ju inte riktigt nästan. Den blev 11. Ja, det var ju på håret liksom. Ja. Jag minns att jag gick och lärde mig att sy. Jag gick på beklädnadsteknisk linje. Utbildad sömmerska. Och klockan 11 en fredag så ringde de till fröken då liksom, på Svensktoppen. Och ja, förlåt med Mona, ja det är Svensktoppen här, men det nu var, då var det ju 11 då. Ja, så nära. Nej, ja. Men det var ju ändå en fantastisk början för en liten 18-åring ifrån Steningen liksom. Ja, och låten spelades ju in utav andra också. Ja, det var Karlstads Örjans och Tommy Elfs. Ja. Jag tror du har en notbok där till och med det står. Ja, vart har jag den någonstans? Där har jag den här. Ja, den är här. Jag ska bara se om du var med. Men du, alltså det är ju fantastiskt. En notebook, det finns inte nu för tiden. Nej, alltså. Utan nu googlar man bara. Nätet. Men här är den på väg hem. Text, musik, Mona Gustafsson. På väg hem. Var det? Du,
Skulle man kunna få höra en liten snutt på den där? Absolut. På väg. Ja. Jag har aldrig hört den. Jag vet inte om ni har hört den där hemma. Men, nej, det återstår väl att se. Oj. Spelar du den någon gång idag? Nej, det gör jag inte. Men det är ju en sån här, ni kallar hästakomp. Jag får höra nu då. Det betyder att det är typ Kåtinga tårastuket. Jaha. Ja. Mm. Så att jag tar i fri. Lära dig något nytt. Jag ska bara se vilken tonart det är. Adjö nu, jag reser härifrån. Många platser finns på vägen som bär hem. Den är lång och den är svår. Vägen som jag måste gå. Ändå börjar jag min vandring på väg hem. Ändå börjar jag min vandring på väg hem. Ja, den där hade man ju inte tänkt att man skulle få höra när man vaknade i morse. Men vi som tittar på det här är unika, för det är inte ofta som du framför den. Men jag tänkte på den här skivspelningen på Elektra och att du fick spela in den där skivan. Det fick dig också så småningom att hamna i Polen. Ja, av alla ställen. Så, och på den tiden var det faktiskt järnridån. Ja. Jag fick ett erbjudande om att vara med i ett polsk tv-show med artister från, stora artister från länderna där nere. Och pappa då, han var ju väldigt tuff. Inte man kunde ha språk, men han tog bilen och vi körde ner. Inom Polen. Och det var liksom väldigt, väldigt kallt. Det var lika grått som det var kallt. Och det var ju väldigt fattigt. Och det var hästskjutsar alltså. Ja, det var ju, men det är många år sedan ska vi tänka. Ja. Men väl vänliga människor och så. Men alltså, fanns ju inget språk. Det var ingen det kunde engelska, för det kunde ju inte de. Nej. Men vi kom fram och lyckligtvis var det en svensk producent. Så han kunde instruera mig. Och det var ju playback då. Jag fick gå ner för en trappa då och så sätta mig där och så spela lite och så. Ja, det var ju stora artister, väldigt duktiga. Så jag var ju liksom man, svanungen där liksom som kom in. Så att, och sen fick vi betalt i slotti. Det var ju innan jorons tid. Det måste ju vara massvis med pengar. Ja, alltså, ja, det var mycket pengar, många sedlar. Det var liksom, var som italienska lir ungefär. Som inte var värd någonting. Nej, det var så. Där var de ju värda. Mm. Man fick inte föra ut några pengar. Men det fanns ju ingenting. Fanns ju ingenting att köpa. Nej. Utan pappa köpte en päls till sin nya fru. Mina föräldrar är skilda. Ja. Och jag köpte en massa cigaretter. Cigaretter? Så gav jag det julklapp till alla min familj. Jaha, nu får man höra här. Men det var väl småländskt och smart. Ja, det var det ju för sig. Och på den tiden var det ju inte farligt att röka heller. Nej, det var ju inte det. Det var ju stora, när prins stod utan filter liksom. Mm. Oh. Och sen på vägen hem så, stackars pappa, han hade hängt sin jacka över en stol när vi skulle äta. Och det var någon som hade tagit nycklarna till bilen. Jag vet idag inte hur vi kom hem alltså. Nej. Så det slutade lite konstigt. Men ja, det var roligt att vara med. Å andra sidan sett är det ju liksom, ska man lära sig artistlivets hårda bana? Ja, så lika man börja direkt. Ja. Med en liten Europa-turné. Ja, det var det här samma veva som du dejtade Lennart Hyland? Ja, det var lite senare. Då hade jag växt till mig några månader på sig. Ja. Det var väl ett år, ja, några år efter. Det var 79 jag hade dejt med Lennart Hyland då. Får man höra mer om det lite senare? Ja, vi kan ta det. Vi kan fånga lite emellan. Mm. Ifall det då tycker vi. Men jag måste bara få fråga en sak. Visst är det så att du översätter andras låtar också? Ja, jag har gjort, tror jag har gjort en 8, 9, 10 översättningar. Mm. Och de är ju då fritt tolkade. Det är ju inte rätt att jag har tagit ord för ord liksom. Utan det är min pärm. Jag har fått en mamma. För jag har, här har jag alltså en pärm. Och det är gulnade papper och det är lite hundörade så. Ja, adios mi corazon. Det är också en översättning till Sven-Erik. Den har översatt här och sen såg jag någonstans. Jag hade satt en liten lapp där så att jag skulle komma ihåg och fråga. Här ser du, True Blue. Ja, det var jag som Madonna-låt. Är det den? Ja, det är den. True Blue, oh baby, true love, oh baby. Ja, det är någonting sånt.
Och då tyckte ju, det var en blomst i den tiden, då tyckte vi att det skulle tuffa till mig lite och det var väl inget fel. Nej. Så att vi spelade in den här låten och så var det Göran Waltner på Frituna. Som jag hade gjort för översättningar innan till då. Så sa han, ja men då kan vi måna göra en svensk text. Ja. Så jag gjorde det och det var så att den här låten, den är 4 minuter lång. Massor med ord. Liksom inte att verserna kommer tillbaka utan man kan köra repris. Utan det är liksom ord, nya ord i den tiden. Ja, och så var det färdigt. Men så var det väl det att det inte blev. Jag vet inte om Madonna inte tyckte om den eller hur det var. De brukar säga så att det är kompositörens önskan. Jaha, ja. Att inte göra den. Så att, nej. Ja, då, vi gjorde den på engelska. Då vet vi det nu, ja. Att Madonna, hon har ingen humor. Nej, det var väl lite så dåligt. Kan vi väl konstatera. Du, ska jag sjunga nu igen? Ja, nu vill jag jättegärna att du ska fortsätta. Så gå upp och gör dig klar. Så ska jag berätta det att det blir 2 låtar på raken. Ja. Och den första heter Ensam med dig. Ja. Och då sjunger jag och presenterar den sen, då kan vi säga. Ja, då kör vi den. Yes. Det fanns bara du för mig den kvällen. Men det fanns någon vid din sida. Men din blick var het och varm. Tänk om bara vi två kunde smita dit där inte någon annan fanns. Och när du la din arm omkring mig så fanns det ingen väg tillbaks. Ensam med dig, det är allt jag önskar. Alla dörrar, glöm att det finns någon som väntar på dig. Ensam är med dig, är jag en förlorad. Glömmer tid och rum här i dina armar. Allt det som jag vill är att vara ensam med dig. Den var alldeles för kort. Men vi visste ändå allt för väl. Vi ville inte skiljas åt. Och det fanns ingenting att ångra. Det som hade hänt var ett för oss. Och det var dig jag alltid väntat på. Allt som är viktigt, det är du. Ensam är med dig. Bara vara med dig. Låsa alla dörrar. Glöm att det finns någon som väntar på dig. Ensam är med dig. Är jag en förlorad. Glömmer tid och rum här i dina armar. Allt det som jag vill är att vara ensam med dig. Där var den, Ensam med dig. Och det är också från, som sagt, från det här albumet som vi pratar om. Och det är en av de här få snabba låtarna som jag har gjort. Det är, jag gör ju mest lite lugna, aningen vemodiga låtar med lite vemodig text och lite så. Så att, det är lite kul ibland när det kommer någon lite fartigare låt. Och det är lite omväxling för nöjer alltid. Eller vad säger du, Mats? Alldeles sant. Ja.
Och nästa låt, ja det är ju då Lugnt igen då, efter nu är jag på min mammas gata. Jag älskar ju ballader, ju såliga desto bättre. Och min favoritlåt, det förstår ni säkert att det är The Winner Takes It All med ABBA. Så att förebilder är bra att ha. Och den här melodin, det är titellåten på skivan. Och vi ska väl prata lite om den, hur den kom till sen. Innan jag, eller efter jag har sjungit den. Ja, det är också en låt som ligger mig väldigt, väldigt stor speciell plats i mitt hjärta. Det sitter väl här någonstans på vänster sida, tror jag. Och då var himlen lite närmare. Jag har sagt så många gånger, jag har även dig att förstå. Om man trampar på ett hjärta, så är vägen svår att gå. Men du säger att du ångrar dig och ber mig stanna kvar. Och du vill att vi ska följas tillbaks till det som var. Då var himlen lite närmare och solen lyste klar. Det var skimmer över dagar som för alltid lever kvar. Men allt som var en början, det har också ett slut. Liksom hoppets låga flammar och brinner det. Tänk så många vackra löften som vi båda gav på två. Tänk så många vackra drömmar som falnade och dog. Men den kärlek som vi delat, kanske finns den ännu kvar. Om vi möts på halva vägen och förlåter det som var. Då var himlen lite närmare och solen lyste klar. Det var skimmer över ett tag som för alltid lever kvar. Men allt som var en början, det var också ett slut. Liksom hoppets låga flammar och brinner aldrig ut. Men någonstans bort av himlen, där änglarna får ro, där finns det kanske tid för oss ändå. Då var himlen lite närmare och solen lyste klar. På något vis då, har man sagt A så får man säga B. Välkommen tillbaka till portföljen, tänkte jag säga. Sätta man inte. Skål på det. Skål, välkommen. Nej, jag har sagt det. Skål. Skål. Fina glas. Ja. Ja, du hintade ju om det, att du skulle berätta mer om då var himlen lite närmare. Ja. Vad är det som gör den så speciell för dig? Ja, den kom ju också till när, det är ju så att man håller på och skrivit så många låtar så många år. Så efter varje låt så tänker man, jag kan skriva något mer. Nu finns det inget mer. Nej. Det är ganska jobbigt att tänka så. Tror du också att du har skrivit den redan någon gång? Hur tänker du då? Jo, för jag har hört den historien att Benny Andersson ringde till Björn Ulvaeus och sa, nu har jag hittat det perfekta riffet. Och så spelar han inledningen till Mamma Mia. Jaha. Och då sa Björn Ulvaeus att den där har du redan skrivit. Den är väldigt bra, men den finns redan. Ja.
Ja, nej, det tror jag faktiskt inte. Minnet är lite som det, men nej, den här har jag nog inte skrivit innan. Men den bara kom ner från himlen, på sig. Det var väldigt nära himlen. Ja. Och skrev sig nästan själv. Och det var väldigt självklart, för när jag skickade den till Dennis, då, min producent, Dennis Lagerqvist, som är min högra hand mer än det, och min goda vän, som tar hand om alltihop från Nashville, och vi mixar och arrangerar mina låtar på allra, allra bästa sätt. Och så har jag skickat den till honom. Och så minns jag, det var en kväll, klockan var 20:09. Och så fick jag ett mess från Dennis då. Ja, nu lyssnar jag på låten. Och så 3,5 minuter efter, låten är 3,5 minuter. Nu har jag lyssnat. Jag fick genast idéer. Och jag vet att han brukar få jobba lite grann med arrangemang och hitta på liksom grejer. Men det var ju klart med en gång alltså. Ja. Och sen när vi skulle spela in den så, ja, det gick på 2 timmar, hade jag gjort stämmor och grejer, det var klart liksom. Och sen också det att för första gången nästan i hela mitt långa, numera ganska långa liv. Äsch, nej, jag glömmer det. Ja. Kan vi klippa bort det? Nej. Ja. så känner jag att jag är nöjd. Liksom. Du är helt nöjd. Jag kan känna att, annars brukar jag så här, jag kunde gjort bättre där, och vi skulle gjort det och sjungit det. Men nej, jag sitter och, om man nu får säga så är jag nöjd liksom. Och det är väldigt behagligt, måste jag säga. För jag har alltid funderat, när vet man att en låt är klar? Ja, det visste man här. Det. Men här visste du ju du säger. Ja, den bara fanns, den bara är. Men annars kanske du går och hör någon låt som du redan har spelat in och så tänker du, ja, här skulle vi haft en hook till eller någonting. Eller lämnar man de där gamla och så går man vidare? Ja, man lämnar det. För har man en gång godkänt sin sång, och så är det ju dokumenterat och väljobbat. Så att, sen kan man ju givetvis, när man lyssnar på låtar efter ett tag, så kanske man lyssnar på ett annat sätt. Förstår. Det är inte säkert att det behöver bli sämre, det kan till och med bli bättre. Mm. För då lyssnar man inte efter felen, utan man lyssnar på helheten. Men det här är alltså det bästa som du har gjort? Ja, jag tycker, jag har gjort många låtar, jag älskar dem på olika sätt, men den här är jag väldigt, ja, lite nykär. Det känns som en nykär när jag sjunger. Ja, men det syns ju på det. Ja, tack. Det är fantastiskt. Du, nu ska vi tillbaka i tiden igen. Vi ska prata Svensktoppen. Ja, just det. Och när gick du in första gången, kommer du ihåg det? 1978. Då var det Arne Weise som hade det. Va? Ja. Har han haft Svensktoppen? Ja, för länge sedan. Ja. Kommer du inte ihåg det? Nej, Arne Weise kommer jag inte ihåg. Nej, men i alla fall så hade jag gjort med pappa. Den skivan, ja, den får vi titta på senare. Just. Ja. Mm. En vanlig lördagkväll, det var den som jag hade gjort. Och den gick in på en 8:e plats, det var ju ganska blygsamt. Men så ringde telefonen och så... Ja, hejsan, det är Arne Weise. Ja. Ja. Hej, liksom försökte samla sig lite grann. Ja. Och mycket vänlig. Och jag hade gått in på en 8:e plats på Svensktoppen. Jag vet inte hur många veckor den var med, men det var ett antal i alla fall. Ja. Och jag minns att jag skrev, jag skickade en skiva till Arne. Och han skrev tillbaka mycket vänligt. Tack, kära Mona, för din skiva. Jag önskar all lycka och kram från vännen Arne. Ja, det var ju lite gulligt. Så ni var kompisar? Ja, lite. Kan man säga. Kan man säga. Ja. Han var snäll. Jag tror han var snäll. Nästa då? Ja, det var Giorgio då. 1980 var det. Då hade jag för första gången kontakt med Tor Grammofon. Och den gick ju betydligt bättre. Den blev 3:a som bäst. Och 1980, då måste väl Kent Finella börja? Nej, det var Lasse Lundahl. Lasse Lundahl? Jag har gått över alla de här stora stjärnorna. Får jag bli det? Så det var han? Ja, jättetrevlig, mysig man. Och som sagt, det var ju mer en riktig hit, eller vad man får säga så. Ja. Så det var 10-veckorsregeln, sen åkte de ut. Men det var då också som du sa, som kontakten etablerades med Tor Grammofon. Ja, det var första gången. Det var ju på deras bolag, och jag träffade en av deras grammofonproducenter då, Anders Järpemark, som är borta nu. Men han blev förtjust i den här låten av mig då, så då gjorde vi den. Ja. Och för er som inte förstod det där, Tor Grammofon, det var alltså Torleifs Grammofon. Ja, de hade många artister, Lill Babs och Peter Ekberg, och många på den tiden.
Och de i alla fall blev ju någon slags hovleverantörer utav dina låtar. Ja, de blev ju, de har gjort 10 stycken av mina låtar under årens lopp. Och har väl haft, brukar de säga som mål, att de alltid någon gång ska spela någon månalåt, som de också kallar mina låtar, för det är Tone som hittat på det. Och det är fantastiskt. Så jag har fått dansa till dem många, många gånger. Och det är fantastiskt att Tone säger, ja, nu ska vi spela en låt som Mona har gjort. Och faktum är att även om inte Thorleif finns kvar som fysisk orkester idag, så korsas era vägar fortfarande. Ja, vi har ju kontakt och Kim Lindahl då sköter min bokföring och allmänt hjälp när jag virrar till det för mycket. Och så hans son Jakob har gjort mina videos då, de här gitarr, Månas rosa musikerna som jag nu har flyttat hit. Ja. Mm. Till Linköping. Mm. Får jag bara fråga, hur hinner du med allting? Ja, jag blir trött ibland och lite grinig. Ja, och hur ventileras det? Vad gör du då? Ja. Bakar du en kaka? Nej, hon är just så. Pappa tycker att jag skulle lära mig laga mat, men det tyckte inte jag. Så att, nej, okay. Nej. Annars har de stöttat mig mamma med allt, men just det här med matlagning, det var inte min grej. Nej då, man kan kanske ta en promenad ute och lägga sig och sova lite. Ja. Sömn är den bästa medicinen. Ja. Men du, den här låten nu då? Ja. Skulle vi kunna få höra en liten snutt på? Visst. Den finns faktiskt med på en av mina album. Det är i och för sig det slutsålt, men den kom ju 2015. Jag fick första kontakten med Atencia. Ja. Och det gjorde jag en mina favorit. Och då var, la vi med Giorgio som bonusspår då. Ja, vad kul. Så det var lite spännande. För det är ju ändå en anledning att swisha in en tvåhunka och få ett signerat ex medan det finns några kvar. För ni hör ju, hon säljer ju slut förstås. Det finns bara några kvar av country eller ja, något. Ja. Men det är inte många. Nej. Ja. Då ska jag betona att det är står det här, så då hoppas jag skrivit rätt. Och Giorgio, den handlade om en italienare som spelade på Tyllehus. Jaha. Som jag var där och dansade. Det är sant alltså? Det är sant, ja. Klart att det är sant. Mm. Alla mina låtar de handlar om människor jag tyckte om. Jaha. Ja. Och nu är en italienare tydligen. Ja. Mm. Giorgio, Giorgio, en främling alltid på väg. Giorgio, Giorgio, din dröm om lyckan blev en sanning. Någonstans, någon gång, kanske vi båda ses igen. Oh Giorgio, för jag tyckte om dig. Vilket var året, sa du? 1980. Du hade Thorleifs precis tagit OS-guld i polisonger. Det var precis när den eran började gå över, tror jag att det var. Jag ser dem liksom framför mig på något vis. Du, vi pratade om videor här. Faktum är att det alldeles i dagarna kommer att släppas en ny video. Ja, imorgon eller på fredag. Jag har inte riktigt bestämt än. Men den är ju klar. Vi gjorde den i förra veckan hos min HB-fotograf Hans Persson, hej Hans, om du hör det här. Och vi jobbade en hel dag med detta. Det var ute, gjorde vi denna. Och Hans jobbade då med drönare. Så det var en liten sån här lustig sak som surrade omkring i luften kring mig. Så, som en geting ungefär. Ja. Och det var väldigt spännande och roligt. Och jag tyckte den blev riktigt bra. Jag är nöjd. Kul. Hans brukar som sagt inte heller vara så mycket nöjd med allting. Men och Hans är jättenöjd. Det är fantastiskt att få göra och jobba med en proffsig, ett proffs som Hans. Och snäll och vi har roligt och fantastiskt. Och den nya videon är en melodi som heter Det ska komma en morgon. Ja, och den ska vi få höra nu. Medan du ställer det på plats så ska jag säga det att Mona, om du inte följer Mona G på Facebook, antagligen kanske du gör det i och med att du sitter och tittar på det här. Men det finns även ett Instagram-konto som heter Mona G Official. Så in och kolla in det. Inte nu, för nu ska ni vara kvar här. För nu ska Mona sjunga. Det är när jag sitter och skriver det här. Ljuset har snart runnit ut. Det
blir mörkare nu för vad jag som går. Det är höst också här inom mig. Men ingenting är vara för evigt. En gång ska jag lära mig det. Att livet ibland kan vara ljusaste dag och ibland kan vara mörkaste natt. Det ska komma en morgon. Det ska komma en vår. Det ska komma en sommar efter tiden som var svår. Men en del av mitt hjärta och en del av mitt liv, det finns alltid med dig och bredvid dig på din stig. Många nätter och dagar har gått från vår tid. Jag ser livet som syndar förbi. Allt för länge har tanken stannat hos dig. Allt för länge sedan jag såg dig sist. Ibland i dagarna mörka och grå, men drömmarna finns där ändå. Och det vackraste min jag äger och har är av den som jag helst ville ha. Det ska komma en morgon. Det ska komma en vår. Det ska komma en sommar efter tiden som var svår. Men en del av mitt hjärta och en del av mitt liv, det finns alltid med dig och bredvid dig på din stig. Det ska komma en morgon. Det ska komma en vår. Det ska komma en sommar efter tiden som var svår. Ja, det ska komma en morgon. Det är väl sånt som man kanske kan tänka på i dessa tider ganska så mycket. Det ska komma en morgon. Det ska komma en vår. Det ska komma en sommar efter tiden som var svår. Så vill väl alla tänka. Nu, Mats, har jag glömt vilken låt jag skulle spela. Vad roligt! Ja. Då kan jag passa på och hitta på någonting här bara. Och så står alldeles handfallen. Men det vore tjaskigt. Och jag tror att det krävs mer än att få dig ur balansen det. Om jag säger att du ska göra en gammal hit då? Ja, just det var den. Ja, visst. Ja. Ja. Jaha, ja. Fast nu har du ju så många. Så att, tänk om du tar fel nu då? Ja, nej, jag hör introden där så blir det nog. Nej, men jag tror att det är... En gammal goding. Och det är den som jag lyckas ha sjungit mest av alla låtar. Ja. Ja. 4500 gånger. Jag trodde du skulle säga 4 bugg och en Coca-Cola. Men ja, det gjorde du inte. 4500 inte gånger. Ja, ja. Det, så jag brukar komma ihåg texten. Men ja, det kan man aldrig veta. Och det är ju en låt från 1992. Den kan vi berätta lite kanske om senare. Ja. Men den heter alltså då Dig ska jag älska all min tid. Och den spelar jag också speciellt för Mona Redman. Jag vet, Mona, att du sitter och tittar och att du älskar den här låten. Och jag är förstås jätteglad för det. Så att för dig och för alla andra så kommer den här. Det är som livet ljusnar som en dröm efter en natt. Det känns som tiden stannar när du står här vid min dörr. Din kärlek är en gåva som du bara ger till mig. Och mitt liv
Makalöst. Jag var nära att sjunga med er, men det ska vi bespara. Ja, det kunde du väl gjort. Det hade varit härligt. Tittarna. Jag tänkte på en sak här nu. När du sjunger så där, har du tappat texten någon gång? Ja, jo, det har jag säkert gjort. Men då får man ju bara liksom... Det är mina låtar, så inte säkert folk kan dem. Så, där. Så att då får man ja, hitta på ta första versen igen. Tappar man texten när man inte koncentrerar sig på det man gör? Klart, om man tänker på annat, om man ska till middag och så kan det vara. Eller det står någon snygging nedanför. Det är ju sånt som händer, som väl är. Ja. Den här melodin i alla fall, den öppnar ju en dörr som heter Duga. Ja, det var ju... Jag kallar den för lyckolåt nummer ett, de andra kommer sen. Det var ju en tävling som gick i TV4, precis när TV4-nätet hade byggts ut. Så alla kunde ju se det. Det var den här lägerelds-tvn som man pratade om. Och det var 12 band med, det var ju vi, Leif Bloms och Striplus, Two Leifs, Sven-Ingvars, Sten och Stanley, hela eliten. Och vi var ju bara liksom glada att vi skulle vara med, ingen hade några tankar på att vinna, vi trodde vi skulle komma sist. Men ja, det var ju en fantastisk, ja det är väl ett av livets absolut lyckligaste ögonblick, jag glömmer det aldrig. Och sen dess har hon sjungit den över 4500 gånger. Ja. Det är mycket det. Ja, det är mycket. Men jag blir inte trött på den. För att... Jag förstår det. Ja, tack, det var snällt. Mm. Det är så många jag ser när jag är ute och sjunger att folk sjunger med i den. Så, och då tänker jag liksom, måste det vara någonting med den som de tycker om. Så jag måste alltid spela den. Förstås. Ja, och det är alltid lika roligt för att det är samma låt men det är en annan dag. Det är en annan plats och jag är en annan mood, om man säger. Så ja, ja, ja. Och det är ju massvis med andra artister som har spelat in den också. Ja, jag tror att Anders har lite koll på det. 20-talet, ja, 20, drygt 20. Och sen det finns både på norska och danska. Det var danska Candy spelade in den och de är ju stora. Så att, ja, kul. Men Madonna, det är ingen idé att du ringer för att du får inte spela in den där. Så är det bara. Kanske inte riktigt en stil. Så står det 1-1 i alla fall. Ja, okej. Okay. Oftast när man sitter och tittar på saker så är man lite intresserad. Vad är det de har bakom ryggen egentligen? För man får aldrig se det där. Och man vill, det är lite svårt för er som sitter där med era skärmar och komma lite närmare. Så ja, jag tänkte att vi skulle kika lite här. Mm.
Här har vi då första pris i Hents meloditävling. Det är den stora, stora händelsen då liksom, och det är väldigt viktigt. Nu kommer allting att rasa, det bjuder jag på. Det ser ut så, om det är någon som undrar. Det var grant. Ja. Det är hedersplatsen. Skulle man kunna få en fotostatkopia på det? Jajamän. Så skulle man kunna ha ett själv hemma. Ja, du kan stryka över namnet på Tipex. Jaha, det stod namn också. Ja, det gjorde det. Men vad har vi mer här på stegen? Från det? Jo, har vi den där första. Ja, nästan första skivan. Jag tror det var första skivan, 78. Ja, du ser yngre ut idag tycker jag. Ja, tack så mycket. Jag tror du skulle säga tvärtom. Nej, kan jag väl inte säga, fattar du väl? Nej. Vi gör upp det där sen. Ja. Och där är pappas orkester. Pappas orkester. Mm. Nu vet inte jag om vi kan få in en bild på pappas orkester. Där kanske. De kläderna tror jag att jag hade sytt faktiskt. Med en av fruarnas med hjälp hade vi sytt till pojken. Då vet ni vart Lena Philipsson fick sina idéer från att sy sina egna scenkläder. Kan man titta på någonting själva? Jag skojar. Nej, det är sådär. Hur viktigt är det att få priser då för det du har gjort? Det är klart att det är ju, vad man säger, en klapp på axeln, ett berömmande ord. Det är givetvis viktigt för oss alla, vad man än sysslar med. Liksom. Och jag tror att av det blir man bättre. Och det är viktigt med självkänslan. Jag för att ta sig igenom som tjej i dansbandsvärlden, det är ju tämligen tufft. Det tror jag alla tjejer kan skriva under på. Och det blir lika gärna, kan bli lite grann sådär, ja lilla gumman, du skriver lite låtar och sådär. Liksom. Men efter den här vinsten så öppnade sig då kanske himlen. Häftigt. Ja, så att det betyder väldigt mycket. Så fick jag ju ett skappris, alltså svenska kompositör av populärmusik. 2016. Jag har faktiskt motiveringen här. Ja. Som bevis på uppskattning av förtjänstfulla insatser för den svenska musiken. För en utomordentlig personlig slagerkänsla och en omfattande kompositörs- och textförfattargärning. Man bugar. Ja, det var skänk från ovan. Alltså när man inte, jag sjöng på en allsång hos min gode vän Christer Peters i Karlskrona. Ja. Och sen kom Thomas Döjken, Torgny Söderberg och Dan Bornemark med det här. Och bara gulva mig liksom. Jag var stor som en fågelholk nästan, eller två. Vad fick du för något? Jag fick ett fantastiskt diplom, fast det var ju brunt. Det hade jag inte med mig. Det var så stort. Det var du har ju så mycket priser. Ja. Men så fick jag faktiskt 20 000 kronor också. Ja. Så jag tog en vända på stan. Och köpte bland annat de här skorna som står här. Ja, det var fint. Har du haft dem där på dig? Nej, det är sittskor kallar jag dem för. Sittskor? Ja, för att om jag skulle gå med dem så skulle jag nog stå på huvudet. Och det är inte så tjusigt. Nej, det är det inte. Men de är fina. Jag tror att man satt på dem och åkte rutschkana liksom. Nej, inte riktigt. Men kanske man kan prova. Och det är min lilla första gitarr. Är det första? 7 år fick jag av pappa. Jag tror den kostade 80 kronor och det var ju mycket på den tiden. Ja, men det är väl investerade. Och det är riktiga stålsträngar, det stämmer ju inte, det vågar jag inte, då går de sönder. Men det är riktiga stålsträngar. Nej. Det var skräckligt. Ja, men vad heter han? Yngve Stor. Nej, nu ska vi inte vara sådana. Hoppa, hula, hula, hoppa. Ja, nej. Men, Och sen är det då min första fiff. När jag hade vunnit sommarchansen så gjorde pappa en fiff. Ja, titta. Åt mig. Och det här minns ni väl vad det var för någonting? Mm. Kassettbandet. Jag tror det ska komma en morgon. Vi får se vad. Nej, en sång i mitt hjärta, höstens första dag. Jag tror Giorgio i också det. Gjorde jag innan jag. Som liksom demotejp. Och det där har du spart? Ja, en del hittar jag lite då och då. Ramlar ur garderoben? Ja, ungefär så på huvudet på mig. Ja. Du... Radio. Radio. Det är min allra bästa kompis. Det är det? För den har jag, nu har jag telefonen i för sig, men den köpte jag på Ellos. Ja. Sådär, 35 år sedan. Och den har fått höra mycket av mina låtar. Så jag har spelat in allting på den. Nej. Och sen skickat dem till mina producenter då. Ja. Så den har gjort fyllt sin funktion. Jag vet inte, en ren reflektion, det är någonting som säger mig att du gillar rosa. Ja, det går ju rätt så bra. Ja. Har du alltid gjort det? Nej, inte riktigt. Det var... När jag var liten tyckte de grönt. Ja. Men det var många år sedan. Du, ska vi sjunga nu eller? Ja, jag tycker väl det. Så inte folk tröttna på mig? Nej, det, är ingen som det kommer de aldrig att göra.
Är det någon som kan allt countrylåt nu kanske? Ja, lite engelska. Ja. Oh, den här också en liten historia. Den spelar jag med pappa igen. Fast då på svenska. Jaha. Och så heter den Tiger i min kåk. Det var Jan Unnerud som sjöng den på den tiden. Se där. Och hade den ihop med Anna och mig. Mm. Men här kommer den på engelska. Och det, lyssna på solot. För de här musikanterna, här drar de igång ordentligt. Ja. Så lyssna, håll er. Tiger by the tail. I've got a tiger by the tail, plain to see. I won't speech when you get through with me. When I'm losing weight, I turn it mildly pale. And it looks like I've got a tiger by the tail. Well, I thought today I met you, you were weak as a lamb. Just the kind to fit my dreams and plans. But now the pace will even take the wind from my sails. And it looks like I've got a tiger by the tail. I've got a tiger by the tail, plain to see. I won't be much when you get through with me. This is a leaf in the gale, and it looks like I've got a tiger by the tail. I've got a tiger by the tail, it's plain to see. I won't be much when you get through with me. Well, I'm losing weight, I'm turning mildly pale, and it looks like I've got a tiger. Tiger by the tail. Ska jag sätta mig nu? Jag kommer inte ihåg. Nej, jag får inte. Ska du göra någonting som du gjorde väldigt mycket? Jag visste ju. Eller inte i början av din karriär, men efter ett tag. För jag har ju haft mycket kontakt med dig, Mona, bland annat när jag jobbade med I afton dans och med kalaslistan som vi glömde att nämna. Ja, just det. Får vi ta ett eget program. Det får vi ta ett eget program. Men vad jag inte hade någon koll på, det var att du var så visorienterad. Ja, jag började egentligen som vis på visaftnare hemma i Steninge, och jag tror inte jag hade någon förstärkare på den tiden, utan man bara åkte dit med gitarren. Det var ju väldigt bekvämt. Ja. Och vi hade ju Skepparstugan i Steninge, det var också sådana ställen som var vis. Och så har vi Alfambe då ju. Så det är ju Steninge, liksom vis... Näste. Näste, ja precis. Mm, ja. Ett lite Västervik. Så jag blev lite paff här om veckan, häromdagen var det väl, när du la ut en gammal dänga i visform. Ja, jag tänkte att jag ska bara höja mikrofonen, för nu har jag höga klackar på mig. Så. Jag tänkte att man, den här tiden som du befinner oss i nu, den gör ju att man får pröva helt enkelt sina vingar. Uh-huh. och på vinst och förlust och gå tillbaka till rötterna ibland. Och det här är väl Taubes visor, de är ju skapade för, men han spelar ju luta liksom. Uh-huh. Så att det känns som att det är rätt att spela, och sen är den vacker och den är vemodig. Allt som en månad. Ni förstår ju. Låt ska ha. Ja.
Och det är ju, tala om vad den heter också. Den heter ju brittisk ballad. Låt oss säga. En gång stod jag här vid hamnen när ett skepp la ut från land till Västindien med last av järn ombord. Medan flickan tryckt i famnen som bedrag just då stod en ung förman och sade dessa ord. Härligst älskling, när till våren alla ängar står i blom, när som rosen knoppas, himmelen är blå. Minns att då ett Indian Taylor redan fullbefaren sailor, och då älskling kan vi gifta oss vi två. Nästa år i blomsterbetten står jag åter här igen, där John Taylor seglat bort ifrån sin vän. Och jag såg hans fest med vänta med ett litet barn i famn, och vädretten löpte skeppet in igen. Då kom budet, John är borta, kommer aldrig mer igen. Där stod Alice med sitt barn, då steg jag fram. Det är svårt att vara kvinna, ge mig barnet du ska finna. Fast du svek mig Alice, älskar jag dig än. Det är svårt att vara kvinna, ge mig barnet du ska finna. Fast du svek mig Alice, älskar jag dig än. Ja, heja säger jag. Du, jag vill. Heja! Ja, den där har ju du, jag förstår att den där ligger helt i din smak, för den där skulle du ha kunnat gjort om inte Evert Taube hann före. Ja. Ja, det är ju det innehållet som jag känner att mitt hjärta, jag kan ge från hjärtat. Jag är ju en sån här sentimental person, så att ja. Jag känner att när det är såna texter så kan jag leva in mig in. Jag tror det är viktigt att var man en, om det nu kanske låter banalt ibland, men om man ger det innehållet någonting från sig själv som man kan ta ifrån sig själv som har hänt, då blir det inte banalt. Jag menar inte att detta är banalt, men om man har någon annan text. Nu ska jag ge dig någonting. Ja. Kom och sätt dig. Ska jag sätta, ja. Så ska du få dricka lite vatten. Ja, tack. Här. Ja, tack. Ja, nu ska vi se vad jag gjorde av den här då. Hoppas att ni vet. Ni swishar in 200 och får den här. Och så är det viktigt också att man talar om sitt namn och adress så att jag kan skicka skivan. Ja. Annars får jag ringa till alla och det är ju trevligt, men det kan få ta en liten stund. Namn och adress förstås. Ja, så var det med det. Har du fått vatten? Nej, men snart. Ja. Jag satt och tänkte på det här. Du sa att det är lite kärva och lite svåra tider just nu och livet i karantän. Man ska ju hålla sig undan. Hur har du fixat det? Ja, jag kanske inte märker så jättemycket utan att jag inte vill spela, och det räcker ju i och för sig. Det var ju väldigt, det var i mars detta hände som vi alla drabbades, att allting bara push försvann som en rökpuff, allting. Ja. Alla evenemang, jag ska säga, rubbet, både dansband och artister. Och det var ju chockartat då liksom, vad är det som händer liksom? Mm. Mitt jubileum fick jag då, som vi pratade om innan, det fick jag då skjuta på givetvis, eller ställa om, som vår ärkebiskop säger. Jag tycker det låter mycket bättre. Ja, det är sant. Ja. Så nu blir det alltså i november, som jag sa. Sen är det klart det är att man inte, mina vänner, en del är lite äldre, då träffar man inte dem, men sen har jag andra som är yngre, så då kan man ju träffas som vanligt. Mm. Ja, det är tråkigt att inte kunna kramas. Ja, eller hur? Jag tycker det är, det tycker jag. Det är deprimerande. Eller ja, förutom alla som är sjuka ja, och för alla ja, som mister nära och kära. Just det här spontankrameriet, ja, det saknar man. Men visst kan man bara med den lilla och då tvätta händerna och hygien, ja, kan man bara hålla det, då är det ju livetvis värt det. Så det är ju ingenting att knälla över. Men det är lite konstigt i alla fall. Ja, men det blir ju. Men om du saknar det, saknar du livet
med kararna i turnébussen? Jag saknar mina pojkar i Mona G's, det sista Mona G's, för det var ju vår som en liten familj. Vi sitter och tittar så hej. Det var, när vi la ner var det väldigt, väldigt... Det var mycket, mycket svårt. Jag förstår. Det var nog bland det värsta i livet. Men du har ju liksom kvar ett litet gäng runt omkring dig ändå. Alltså inte som spelar, men som gör andra saker. Och som de förutan så skulle det vara lite svårt att fixa alltihop. Ja, jag vill säga att det är omöjligt. För även om jag är solist och jag är själv på skivomslaget och uppträder själv för det mesta. Så finns det ju bakom mig idag en stab av lika duktiga som snälla människor som ställer upp och hjälper mig som jag inte hade klarat mig utan. Med allt ifrån sociala medier? Ja, till skivbolag, Per och Kristina Winberg som kommer med förslaget med skivorna och ställer upp och hjälper. Och sen är det min producent Dennis Lagerqvist, Dennis som du hörde här. Fantastisk medmänniska och vän, duktig. Och sen har vi då fotografen Hans Persson som inte att förglömma. Anders Samuelsson som sitter här och hjälpt mig idag med alla gjort häfte tillsammans då med Marcus Redman som också tror jag sitter och tittar. Och som också är så fantastiskt att de är snälla och de tänker liksom jag. Alltså jag ber om någonting och då blir det så här som att som jag hade, nu kan jag inte göra det men alltså, om jag hade kunnat det så hade det blivit så. I mina färger, den här lite vänliga vackra, ja, lugna grejen som jag försöker att ge människor. För vi jobbar ju som underhållare, då ska man kanske leverera en produkt som min publik då trivs med. Sen har ju andra artister att gå till. Men för mig, som utan de här, hade jag ju aldrig klarat mig. Nej. Så och det är lite där... Det där som gör att du hinner med allting också. Ja, jag menar, jag kan inte göra allting själv. Jag skulle inte kunna åka sjunga. Nej. Sen är man ju inte ung heller. Jag menar, man är ju det faktiskt... Det är du visst det. Tack. Ja. Det är bara siffror. Ja. Nej, men jag tänker så här. Om man kollar på din meritlista. TV-serien Dansbandsbrudar. Ja visst, jösses. Har du gjort? Det var jag sjungit på Pride-festivalen också. Du har sjungit på Pride-festivalen. Du... förekommer i både filmen Blackjack, Colin Atlis Blackjack, och Jan Troells film Il Capitano. Ja, med mina låtar. Det är en sång i mitt hjärta som är med i Blackjack. Någon i sig bakgrunds, men i alla fall så var det där i alla fall. Det är det med. Och det är fantastiskt. Och sen så Il Capitano, den var vi med på inspelningen. För då spelade vi Leif Bloms på Degerfors i Jakobs loge. Och då var inspelningen på dansbanan. I deras liv var de träffades på dansbanan. Och den här mannen som spelade, Joa, då, han var ju hemsk. Men alltså den här killen var ju... Det var ju så lätt som, herregud, är det han? Ja. Men det var det ju inte. Och nej. Jättesnäll och trevlig. Men det var ju väldigt verkligt. Ja. Och då på den tiden då... Om man fick en filmhit och man fick vara med så kunde man leva ganska länge på det. Idag är det ju nya tider, det är nya kanaler, det gäller att man jobbar med sociala medier som vi gör just nu. Just där så har ju din Bellanotte en fantastisk notering. Vet du själv hur många visningar den har? Ja, sist jag tittade så var det 430 000. Det är lyckolåt nummer 3. Vi ska ta tvåan sen, så att jag har många lyckolåtar. Mm. Det är sådana som betyder lycka, helt enkelt. Och sen rätt vad det är då, så är det andra artister som spelar in dina låtar. Hur kom det sig att Kikki Danielsson har sjungit in? Ja, det var så att jag hade gjort en låt med det bästa i mitt liv. Och så spelade Kikki i Osby, hon och Rosanna, och det är inte så långt från Växjö. Så jag åkte dit och lämnade en kassett på den tiden, var det så. Ja, träffade henne och hon hade sina barn med sig. Och, tog det rätt bra tag innan jag hörde någonting. Men så när vi Blom skulle sjunga i uppträda i Bingolotto så kom vår husgud, en av våra husguds ljudmästare Lars Rosin som fortfarande jag jobbar tillsammans med. Och då hade han gjort Kikkis skiva.
och kom med lurar. Och så ska de höra Mona. Och så satte han lurarna. Så fick jag höra det. Kicken var jättebra. Jag är jätteglad. Det är en stor ära. Ja. Hon är en fantastisk sångerska. Ja, makalös. Men inget går ju upp mot originalet. Jag gör så gott jag kan. Ja, då får vi köra lite. Vi ska ju säga det om den här broschyren som jag visade upp här alldeles nyss. Att den här kan man få med sig hem om man kommer på jubileumspartiet som blir i november. Ja. Den är vikt för er. Nu till originalet. Det bästa i mitt liv kommer här. Som sargade min själ. Men kärleken och glädjen fanns också på min väg. Jag ska inte räkna tårarna som försvinner i mitt liv. Jag ska minnas alla stunderna jag delade med dig. Jag ska inte räkna tårarna utan minnen av dig. I mitt hjärta finns ett rum som bara är för dig. Och vart min väg än någonsin går så finns du alltid här. Men bortom alla orden jag aldrig till dig sa, så brinner ändå någon sig stark för varje dag. Jag ska inte räkna tårarna som rinner på min kind. Jag ska inte räkna tårarna som försvinner ur mitt liv. Jag ska jag delar med dig. Jag ska inte räkna tårarna utan vinden av dig. Där var den, och det var ju inte det bästa i mitt liv, utan det var jag ska inte räkna tårarna. Men det var som har skrivit den, så det spelar inte så stor roll.
Det är bara det att Hickey, jag har inte spelat in den, utan det är... Nej. Utan det var det bästa i mitt liv. Ja, men den kan vi ju ta sen. Det är ju hämtat från detta album då. Och du har ju hållit på i 50 år. Ja, ja. Trots att du bara är 22. Ja, det är konstigt det. Ja, det är jäkla konstigt. Matte var inte min sida. Nej. Nej. Men för första gången så får du högsta betyg för en skiva. Ja, det är fantastiskt. Jag nästan trodde inte mina ögon. Det var får jag lov då, Lasse Gurell. Lasse, tack så mycket. Det är fantastiskt att få läsa det och efter så många år. Och det vill jag kanske också passa på att säga till de som håller på och som tycker kanske det är lite motigt ibland att ge inte upp. Håll fast vid drömmarna. Någon gång så om man är riktigt, riktigt känner att det här är min grej, jag fixar det här. Låt inte någon tycka någonting annat utan lev dina drömmar. Säger hon som skrev Drömmarnas tid är förbi redan 1987. Men det var ju tur att du inte lydde det då. Ja, det sa Torgny Söderberg när jag fick det här priset. Ja, Drömmarnas tid är inte förbi, Mona, sa han. Ja, han hade rätt, den mannen. Och det roliga med Mona är att rätt vad det är så händer det saker. Liksom, det är, du är lite som en vithaj, tänkte jag säga. Men jag vet inte om det. Men alltså, det är lugnt i vattnet och så krusar det till och så händer det någonting. Som med Bellanotte till exempel, ja, då, va? Ja. Och nu senast var det Efter fem. Ja, det var ju en historia för sig. Det är en fantastisk... Det är också ett av livets absoluta höjdpunkter som man aldrig någonsin kunde tro. Nej. Att det skulle bli så mycket. För de som har missat det mot förmodan? Ja, det är Efter fem. Det är ju, ni vet ju säkert, ett fantastiskt bra och populärt program som går varje eftermiddag mellan 5 och 7. Och vad som jag älskar med det programmet det är ju programledarnas sätt att vara mot både sig själva och mot oss som sitter och tittar. För det är så mycket kärlek, det är vänlighet och de bjuder på sig själva. Och är vanliga människor, men ändå så tjusiga också. Det är alltid trevligt. Mm. Och så tar de upp både nyheter och gör det med värdighet och även då andra saker som är lite underliga eller kanske lite roliga. Och då med den glimten i ögat. Och jag fick ju vara med där då och jag skulle prata om... hur vi har det i dansbanden. Det var Henrik, under corona. Under coronatiden, ja. Det var Henrik Alstad och Alstedal då som jag hade kontakt med. Och då kom han med det här förslaget att han hade hört mina videos. Kanske du kan skriva en låt om oss och mig och Anna då. Man skulle överraska, det var ju så gulligt liksom. Ja. Och jag tyckte det var ju jättespännande. Men sen ju, tänkte jag, hur ska det här gå liksom? Nu tagit på mig. Och det var onsdag. Och jag skulle vara med på fredagen. Oj, 2 dagar bara. Ja, och det skulle bara vara en refräng då, typ 45 sekunder någonting. Och det var ju inte mycket, men det också måste man tänka på att det måste vara 45 sekunder som förhoppningsvis kan fastna hos folk. Ja. Men jag hade gjort låten här. Jag fick meddelandet klockan 11 och klockan så 12 på onsdag som var låten färdig. Kan inte vi få höra? Ja, jag måste nog sätta mig med gitarren. Ja, och sen vill jag säga att jag tror att Henrik tittar nu. Det är en kamera, va? Ja. Ja. Henrik, och jag spelar ju klart den här låten för dig, för Anna och för din Anders. Och förstås också hela underbara Efter fem-redaktionen. Så här kommer er låt. Medan du den? Tar upp gitarren, ja. Så sätter jag den här borta. Mm. Nu ska jag bara se tonarten då. Ja, det är då som sagt hyllningsorten till Efter fem. Jag tar den 2 gånger för den är bara 43 sekunder. Det är lite kort. Så då blir det 86. Ja. Ja, rätt lång. Snabbt räknat. Efter fem, efter fem lyser upp vår karantän. Ger oss nyheter och glädje varje dag. Söta Anna, glad och varm, fina Henrik med sin farm. Bästa gänget som når in i varje hem. Allt det senaste, det får du efter fem. Efter fem, efter fem, lyser upp vår karantän. Ger oss nyheter och glädje varje dag. Söta Anna, klar och varm,
fina Henrik med sin farm. Bästa gänget som når in i varje hem. Allt det senaste, det får du efter fem. Allt det senaste, det får du efter fem. Ja. Det är efter fem. Och maken till uppmärksamhet? Ja, alltså jag har fått hört nu att det verkar som att det är det mest, jag är inte 100% säker, men det mest visade inslaget. Och det är 500, över en halv miljon. Tills jag tittade var det 530 000. Ja. Och den gången som jag satt efter programmet då så var det inslaget 6:35. Och från 6:30 till 10:00 så satt jag och svarade på alla meddelanden. Jag svarade på allt, kunde jag inte då, men jag fick gilla och göra hjärtan och någonstans i alla fall läsa och vara med. Sen var jag trött, så det var inget Let's Dance den kvällen. Nej. Och sen var det mycket helgen. Sen fortfarande, här bara häromdagen, så kommer det när vi handlar. Och det roligaste är att det är unga människor också. Handlar på Gina Tricot. Ja, var det du som sjunger efter fem? Liksom. Så det är nästan sån här lägerels-TV. Ja, det är häftigt. Det är riktigt häftigt när det sätter fart. Liksom. Ja, och det är så konstigt för att när man ska göra en tv-inspelning så är det ju väldigt mycket, det är soundcheck, det är kameravinklar och det är ljud och det är ljus och smink. Och så sitter man hemma i soffan och sjunger mobilkamera och spelar gitarr. Och det funkar. Och det funkar. Så lätt kan det vara. Men det är inte alla som har det flytet. Men du, vi har pratat om dina lyckolåtar. Det är lyckolåt nummer två då. Det är lyckolåt nummer två. Vem är lyckolåt nummer ett? Det är Det jag ska älska. Ja. För den kom först då. Lyckolåt nummer tre då? Ja, det är Bella Notte. Det är Bella Notte. Hur många lyckolåtar finns det? Ja, tre. Ja, det är tre. Ja. För jag kan få hitta på några fler sen. Ja, kanske. Vem vet? Är det så att någonting sätter fart så då blir det ju en lyckolåt. Har vi spelat lite av din tid? Nej, just det. Det är ju också. Det är också en lyckolåt ju. Har jag fyra lyckolåtar? Ja, du ser. Du säger att bara om vi håller på ett par timmar till så har jag nog kanske 50. Nej, vad skojar. Lite av din tid. Ja, det är faktiskt Two Lives igen som har spelat in den här, och den sjöng de i 1991 års meloditävling, tävlar med den. Och sen dess så har det ju varit både den och Dig ska älska som jag alltid sjunger. Så jag tar några toner på den här. Åh, vilken tonart var det? En fusklapp här. Segården, ja. Om jag får lite av din tid, lite av din kärlek, så önskar jag ingenting mer. Ett enda litet ord, ett ögonkast ibland, som säger att du än bryr dig om. Så länge du är här och finns i min närhet, det är bara dig som jag ser. Lite av din tid, lite av din kärlek, så önskar jag ingenting mer. Lite av din tid, lite av din kärlek, så önskar jag ingenting mer. Den där meloditävlingen gick ju på tv också. Ja, det gjorde den. Och ni hör här hur allting går igen, va? Och sen dök hon upp här med Efter fem. Nu vet jag att du har haft ett tv-team hemma hos dig också. Ja, det har också. Det var SVT. SVT heter det ju. De har gjort ett inslag för en serie som heter Svenska dansbandshistorien. Och det spelades in i mars månad då, precis innan corona började komma. För de kom från Umeå så hade de kanske inte kunnat åka. Nej. Och då är det kommer att sändas till hösten i 6 halvtimmes avsnitt. Och där var jag med då, de var hemma och filmade en hel eftermiddag och möblerade om i mitt lilla hus då, med min våning. Åh, skönt det var när de åkte sen. Ja, och det så var fick ställa det. Ja, jag tog in alla grejer, och fick visa kläder, och fick jag spela, sjunga som jag gjort nu. Roligt. Det är jättekul, fantastiska öra människor som Charlotte Batt, om du tittar så minns jag det väldigt, väldigt väl med glädje. Så det händer mycket till hösten. Ja, Jesus, och en annan sak som kanske händer till hösten, det är att
Månas alldeles personliga fem i topplista kanske kommer att utökas med nya ord. Det där vet man ju inte. För du har en fem i topplista av ord som du ofta använder när du skriver texterna. Jag har mina älskade mest använda ord. Vilka är de? Ja, jag har fått lite kritik för det ibland, men det bryr jag mig faktiskt inte om. Nej, det är bra. Nej. Fem i topp är då himmel, hjärta, drömmar givetvis, stjärnor. Vad var det mer? Kärlek måste det ju vara. Ja, förstås. Ja. Den tog du för given. Ja, det ska man inte göra i och för sig. Men de nej, fem åren. Men jag sa så många låtar, men just med himmel så blank. Jag tog reda på dem själv. Du, nu har jag suttit här i nästan en och en halv timme och inte fått reda på... Mycket klockan. Ja, den just. Är fem i halv nio. Just, det ska vi... Så att jag måste ju nu äntligen få svaret på frågan. Hur var den där dejten med Lennart Hyland? Ja, det var väldigt trevlig. Han trodde ju först inte hade några pengar. Det var det värsta för honom. Ja. Det var Gångång Sverige, jag var med då på morgonen, på lördag morgonen klockan 8. Och så var det repetition på fredagen. Ja. Jag bodde på samma hotell Grand och så gick jag ner i restaurangen. Och där satt Lennart och höll hård. Ja. Och tänkte jag kanske får sätta mig här och titta lite baskt på mig. Har du några pengar? Ja, det är klart att jag har pengar, sa jag. Ja. Så han åt fläsklägg med rotmos och jag åt en omelett. Ja. Ja. Så det var trevligt. Och sen blev det inte mer än så, kanske vi ska tillägga. Det var ju ingen riktig dejt. Det var väl ingen riktig, men i alla fall. Det var kul. Ja. Du, vi måste ju avrunda, kanske. Avrunda, men också återanknyta till det här med jubileet. Ja, just det. Får inte glömma det, nej. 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 Hur kommer det att gå till? Ja, vi har ju planerat sin sen januari med jättemycket saker med minnes. Det där är bara en liten bråkdel av allt. Ja. Och vi hör Kvarnhagskällan i Växjö. Och vi har bjudit in, det var 77 stycken som skulle kommit. Alla var jätteglada. Och underhållning och gästartister. Så det kommer bli mycket överraskningar. Fortfarande står kvar alltså. Mm. Och givetvis så mycket minnen som jag kommer att visa. Jag har ganska mycket saker att visa. Jag har ganska många skor. Och dessutom, om ni har tur, så får ni se Hylands rotmos. Nej, det har du inte kvar. Det är inte den maten. Nej. Men nu, nu är det så att Gunnar har laddat det bästa i mitt liv. Mm. Men vill du att vi hoppar... Ja, jag skulle vilja sjunga när jag tillhörde dig. Eftersom det börjar kanske ta mot slutet nu. Ja. Ska vi avrunda med När jag tillhörde dig? Då? Det är en av de här nya låtarna på skivan. Som jag har två nya låtar och det var lite kul att jag gjorde en ny låt. Jag vet inte, har vi sagt att du har gjort en ny skiva? Ja, det tror jag. Ja, det kanske vi har gjort. Men jag rekommenderar den varmt och kallt beroende på vad man tycker om. Och som sagt, vad ni ser här i rutan. Och swishan in, glöm inte att skriva namn och adress. Det är viktigt så man slipper ringa runt. Det, som så, det kan vara trevligt i för sig, men de kanske blir trötta på mig. Nej, det blir de inte. Nej. Och det är ju den där fina liknelsen. Det är lugnt ett tag och sen bara swishar det till. Och då menar jag inte sånt swish, utan jag menar Monas produktivitet slår knut på sig själv. Hörru du, jag skulle vilja tacka dig. Ja, du kan, det är ju det återigen. Jag vet inte krama dig, men en luftkram. Tusen tack för den här fantastiska kväll och att du ställde upp och ville hjälpa. Det har varit en stor glädje. Tack snälla. Tack så mycket. Och tack Gunnar. Tusen tack för dig lika mycket. Du kom med förslaget att vi skulle göra den här typ här i ditt liv. Och tack Anders. Du har suttit här och varit här i eftermiddagen. Varmt och inligt tack. Hälsa familjen. Och jag vill då sluta med min... Ja, jag är glad för den här låten också. Det är ju som man måste tycka om låtarna själva för att man ska kunna presentera dem. Och det är en ballad, as usual, som heter När jag tillhörde dig. Men jag ser dig ibland här på gatan, där vi en gång gick du och jag. Och jag undrar
vad var det som hände? Vad blev fel? Var det någonting jag sa? Och jag har ännu så många frågor som väl aldrig får några svar. Om du någon gång tänker tillbaka, om du minns allt det fina vi haft. Någonstans ser du alltid bredvid mig. Om en dörr för alltid är stängd och jag går det dyrbara stunder som jag en gång fick dela med dig. Men jag kan aldrig någonsin glömma då när livet var vackert och ont. Det var då när jag tillhörde någon. Det var då när jag tillhörde dig. Och jag undrar vem finns vid din sida, om hon älskar dig liksom jag. Kan hon ge dig allt det du saknar? Kan hon ge dig allt du vill ha? Någonstans är du alltid bredvid mig. Om en dörren för alltid är stängd och jag går en dyrbara stunder som jag en gång fick dela med dig. Men jag kan aldrig någonsin glömma då när livet var vackert och ont. Det var du fann vägen rakt in i mitt hjärta. Gav mig livet jag ej trodde fanns. Som om tiden och klockorna stannat när jag vilade tryggt i din famn. Men jag kan aldrig någonsin glömma då när livet var vackert och ont. Det var då när jag tillhörde någon. Det var då när jag tillhörde dig. Det var då när jag tillhörde någon. Det var då när jag tillhörde dig. När jag tillhörde dig, det var sista låten för idag. Tusen, tusen tack alla som har varit med mig och oss här ikväll. Puss och kram, hoppas vi ses. Hej, hej.